Jag hatar min mobil så himla mycket. Mitt uttag är sönder, så här, det är svårt att ladda mobilen. Så i natt så har min mobil inte laddats. Klockan är nästan 10 och jag vaknade nu. Och när jag vaknade nu så tänkte jag så här, men jag kan somna om och sova lite till, för mitt alarm har inte ringt än, så klockan är ju inte så mycket. Och så skulle jag bara kolla hur mycket klockan var på mobilen, och så startade den inte. Och jag fick världens panik för att jag har ett möte klockan 11. Så jag bara, helvete, tänk så, jag råkat sova länge än det. Så jag sprang upp och kollade hur mycket klockan var på datorn. Jag vaknade också även med världens huvud. Alltså min mobil laddar inte. Den går inte att starta. Den bara, alltså den har varit så här hur länge som helst nu. Alltså jag börjar få panik för att jag ska liksom ha ett telefonmöte. Så jag behöver ju telefonen. Hej, det är Tova. Ja. Ja, det stämmer. Det var ett snabbt möte, men det var bara om min deklaration. Jag, alltså jag kan inte såna här grejer med bokföring och moms och piss och skit och sånt här. Alltså så här, jag hade kunnat lära mig det. Men jag har inget som helst intresse i det, så då tänker jag, då kommer jag inte göra det. Så jag har ett företag som jag använder mig av, som liksom gör allting till mig. Och det, alltså, det är så skönt, för alltså stressen inför det är så jobbigt. Och även fast jag har det här, så är jag ändå så här livrädd inför deklarationen. För bara, tänk så jag gjort någonting fel. Tänk så behöver jag betala tillbaka massa pengar. Och tänk så, ja, alltså ni vet, så här. Det är lite så här påfrestande. Gud, vad skönt. Alltså jag, ja, så skönt. Jag behöver inte betala någonting. Jag ska få tillbaka 32 000 kronor. Och gud, vad skönt. Ja, så det är skönt att höra och få bekräftat och så. Jag vet inte, även fast så här, jag gör allting rätt och så här, alltid lägger in allting och så här, så är det ändå så här, det känns som jag har gjort någonting som jag inte borde göra. Alltså jag och Sebbe måste ha ett ekonomimöte ikväll. Jag måste bestämma mig för vad jag ska göra med pengarna jag får tillbaka. Jag vet i alla fall att jag vill starta någon form av sparande som växer. Alltså just nu jag sparar i princip inga pengar, för att jag har liksom inte utrymme till det. Det är lilla som jag ibland sparar, om det finns utrymme. Det går liksom inte till något sparande som växer, utan det är bara till om jag vet att jag ska göra någonting om några månader, eller om jag vet att jag behöver köpa någonting, eller bara så här lägga undan lite att ha ifall någonting skulle komma fram. Alltså så här, jag har inte haft något så här växande sparande. Växande. Skitsamma. Alltså i vuxen ålder. Så här, största anledningen till att jag inte ens har så här velat sätta mig in i det. Alltså så här, när jag var 20 så tänkte jag inte ens att jag skulle bli 25. Men nu har jag fyller 26 detta året. Jag känner att jag behöver komma igång med något så att jag har mer pengar när jag blir äldre. Men jag behöver överväga lite med Sebbe hur jag ska göra. Få lite input och höra vad han tycker och tänker. Vi har ju en väldigt gemensam ekonomi. Och sen även, alltså så här, jag vill inte välja. Jag har ju tänkt att jag ska nog ha något
investeringssparkonto på Avanza eller någonting. Men alltså jag vill inte välja det själv för att, alltså om det skulle vara så här att någonting skulle gå dåligt av någon jävla anledning, så känns det inte bra om jag har tagit det beslutet, utan då känns det bättre om det är någon annan som har valt det till mig, för då behöver jag inte lägga skulden på mig själv. Då behöver jag inte skylla på någonting. Då kan jag bara säga, ja men det är som det är. Men om det är jag som har tagit beslutet och beslutet har blivit jävligt fel, så kommer jag ha så jävla mycket ångest över det. Jag vill gärna att någon annan väljer det åt mig. Så Sebbe får gärna välja till mig. Jag får tvinga honom att göra det. Jag tycker inte om att ta beslut. Och så lite av pengarna vill jag också spara till nästa år. Alltså bara så här att ha i mitt företag. Om det skulle vara så att jag behöver köpa någonting, någon utrustning. Alltså jag har fortfarande tandvärk. Tandvärk? Nej, huvudvärk. Och jag är lite så här orolig, är det inflammationen i kinden som gör att, är det det som har kommit tillbaka? För att det är liksom, det känns som jättemycket huvudvärk. Det sätter sig liksom i hela huvudet, så jag, alltså jag är så här paranoid, jag bara, funkar inte betskedan liksom, om det inte funkar, vad fan är det för fel då? Har jag cancer i kinden, vem vet? Jag ska få på mig lite smink, jag behöver ringa till min moder för jag behöver fråga när fan jag skulle vara hos dem. På fredag. Jag tror vi bestämde en tid, men jag minns inte och jag har inte skrivit upp någonting, så jag behöver ringa henne och fråga. Tjena, tjena. Hej. Jag ville bara kolla, bestämde vi någon tid på fredag? Nej, det gjorde vi inte. Nej. Vad sa vi? Ja, så tidigt som möjligt. Okej, okay, ja. Jag skulle komma så snabbt som möjligt, det var det vi sa. Ja. Ja, jag hade glömt bort det. Ja, man kan inte komma ihåg allt. Nej, jag skrev inte upp det heller, så... Nej. Jag skulle måla kanterna så att det är gjort. Jag är så glad att jag satt massa möbeltassar under denna, för den här väger ton. Är det kul när jag flyttar på möblerna, säger du? Är det kul? Jag har sparat lakan som tyvärr är sönder, som jag tänkte att jag ska använda som golfskydd. Jag har målat två lager på alla kanter runt allting, så att det är helt färdigt nu. Så jag ska låta detta vara. Och sen så kommer jag måla resten av hallen efter vi har flyttat. För att det är lite svårt att göra det med katterna. Alltså vi kan inte direkt låsa in dem på något ställe och
ja, det är bara jättemycket smidigare att göra det när katterna inte är här. Och de har flyttat till den nya lägenheten. Men så här, den jobbiga delen är klar. Att bara så här stryka över väggarna med roller är inte så tidskrävande. Något som jag väldigt gärna vill göra det här året, det är att börja uppdatera här på kanalen mer. Jag vill försöka i alla fall varannan vecka lägga upp 3 vloggar. Och jag tror att det kommer faktiskt bli möjligt att jag kan göra det efter hela flytten. Jag måste bara komma förbi den här situationen som gör att jag kommer ha väldigt mycket mindre tid. Och jag har lite annat för mig liksom. Men jag tycker själv att det blir roligare när jag uppdaterar lite oftare och liksom mer lägger upp vloggar som... Ja, men det är lite mer såhär vardagliga, såhär dagliga vloggar. Ett tag så uppdaterar jag ju ganska ofta. Och då körde jag ju de här dagliga vloggarna. Och jag tycker om liksom det konceptet. I början av året så körde jag ju också såhär livestreams varje vecka. Och det tog väldigt mycket tid. Jag kan säga nu att jag kommer inte fortsätta med det i framtiden, att jag kör varje vecka, utan det blir mer vid tillfällen där men typ som ni vet när jag och Sebbe har testat snacks och såna här saker. Jag vet att det är de livestreamsen som ni tycker om mest, och sen så känner jag att jag vill fokusera mer på vloggarna, för att majoriteten av er tycker om vloggarna mest och tittar helst på det. Så jag känner att jag vill lägga lite fokus där. Alltså jag vet inte, så under vintern så, alltså jag har så lite motivation också till typ vad jag ska filma och vad jag, alltså så här, det finns typ ingenting roligt att göra på vintern. Jag hatar verkligen vintern så himla mycket. Det är liksom så här, man kan inte, alltså man är väldigt begränsad i vad man kan göra. Det är bara liksom kallt och jävligt. Jag hatar kyla och det regnar typ så här varje dag och det är bara... Ja, en tråkig del av året. Alltså snart är sommaren här och alltså allting blir så mycket lättare att liksom hitta på saker och man kan vara mycket ute och bara så här att kunna liksom vara ute utan att lida. Och det kommer vara så himla mycket kul också med den nya lägenheten. Jag ska måla om och inreda och ja. Jag har bara så här massa saker som jag ser fram emot. Och som jag ser fram emot att vlogga. Hihihi. Så jag är så taggad på alla roligheter. Häromdagen på gymmet så satt jag på Google Maps och kollade hur lång tid det skulle ta att cykla till stranden från vår nya lägenhet. Och det skulle ta typ 10 minuter. Så det är jättenära och det är så här en fin cykelväg liksom så här ute på landet som man cyklar på, så himla mysigt. Och jag, alltså jag är så taggad. Tänk bara så här, det var skitvarmt en hel dag. Jag och Sebbe hoppar på varsin cykel, cyklar ner till havet. Vi kan ta ett kvällstopp. Alltså drömmen. Tagga, tagga, tagga. Till middag så ska vi ha så här risboll med tonfisk. Och så... Jag behöver göra riset bara. Sebbe kom hem från jobbet nu och kolla vad han har köpt till mig. Min laddare funkar inte, så han har köpt en sån här. Man kan lägga mobilen på och en sladd till den. Ja, för Tova får ingen ny telefon. Förrän jag uppgraderar. Jag har ju inte sagt att du skulle köpa en ny telefon till mig. Jo, hon har gått och klagat här nu i flera veckor. Nej, det har jag inte. Jag tror att jag har gjort på pengar. Sluta, det har jag verkligen inte gjort. Jo, hon bara, Sebbe, du måste köpa en ny telefon. Nej, det enda jag frågat dig är om du skulle ha en ny telefon. Ja, precis. Jag vet inte vad ni inte nivån är. Vi får inte längre. Nej, men jag minns inte hur länge sedan det var du skaffade. Det var 2 år nu till hösten. Så jag slipper att vakna i panik imorgon av att mitt alarm inte har ringt.
Ja. Samma redan idag eller? Nej, men jag blev väldigt stressad för jag tänkte, fuck, tänk så har jag sovit längre. För jag skulle ha mat klockan 11. Ja, oh, det var jobbigt. Shit, har jag sovit förbi dig? Men som tur hade jag inte det. Rice and tuna, my fucker. Det är lite äckligt ris på... Varför det? Varför är det här inte bara smart ris? Nej, men vi hade bara sånt här dåligt jasminris. Okej, okay, kan vi aldrig köpa jasminris ännu då? Men det är du som vill ha det. Jag köpte det för din skull. Jag fucking hatar jasminris. Nej, du bara, så fort jag köper jasminris, du bara, nej, jag vill ha jasminris. Det blir så äckligt och det blir som gröt. Jag tar den här snygga tallriken. Sen så har vi lite tonfisk. Och shit, Selma hörde att jag öppnade denna. Alltså så här, våra misar. De gillar inte någon människomat. Förutom tonfisk. Det är det enda de vill ha. Du kan få en liten bit sen, Selma. Du kan få en liten bit här. Vill du ha detta? Nej, Siri. Du kan få egen bit. Siri. Nej, Siri. Nej, ta här. Okej, jag vill inte ha så jättemycket. Typ sådär. Sen så får jag sätta resten. Sriracha. Jag tar ganska mycket för jag tycker om det. Och jag tar inte så mycket för jag är en liten bitch. Sant. Oh my god, what the typ fuck? Så. Men gud Sebastian, det där var ingenting. Sen så har vi lite majonnäs. Röna till bakabang. Så jag bör få lite mer. Ja, så att det är så stark. Sen så blandar vi ihop det här. Och nu när det här är blandat så lägger jag på gurka på toppen. Oj. Jag tror att det var gott toppen. Vad? Mango. Lite sesamfrön. Sen så för lite krisp har vi lite rostad lök. Roasted garlic. Har vi såna? Nej, jag tror inte de måste. Vad är det där för något? Vadå? Den där. Den? Ja. Ugnsrengöring. Okej. Okay. Sen är det jättegott att ha så här nori-blad. Men vi har inga. De var slut. Så det blev bara det här. Så jag ville fråga dig. Låter du mig när du kommer? Nej. Mm. Vad du tyckte att jag skulle göra. Med pengarna. För jag har ett förslag. Mm. 10 000 om jag ska lägga in det i ett investeringssparkonto. ISK? Mm. Mm. Till? Ja, men det jag har tänkt i framtiden att jag skulle lägga in de där andra pengarna. Ja, ja, okej. Okay. Mm, om jag får dem. Bara för sparning för alltid. Ja. Tills vi är gamla. Ja. Mm. Bara starta det liksom. Ja, smart. Mm. Och sen... låta typ resten kanske ligga kvar i företaget. När de kommer in där, mm. då behöver du inte skatta på dem som en, behöver du skatta på dem som en lön? Nej. När det är dina pengar? Ja. Ja. Lite kanske skulle kunna lägga till typ mat? Ja, om jag kanske ska använda det till... Men om du tycker att jag ska använda det till någonting? Jag menar mat, det är kanske vettigt för att tänka att du känner lite mindre stressad. Mm. Jag trodde du skulle säga att du tänkte åka på resa. Nej. Liksom bara, då tänkte jag liksom bara, ja, men kanske lite till maten bara så jag nöjd. Nej. Nej, men jag tänkte om jag skulle investera någonting av det. Men då vill jag att du bestämmer vad jag ska investera pengarna i. De 10 000? Mm. För jag vill inte ta det beslutet själv. För om det går dåligt... Ja, då kan du skylla nej, på nej, jag kommer absolut inte skylla på dig. Men om det skulle vara så att jag tar beslutet så kommer jag skylla på mig själv jättemycket. Ja. Om du har gjort det så bryr jag mig inte. Mm. Ja, du ska bara lägga in pengarna och titta på. Nej, jag vet. Så. Men sen så kanske du inte behöver välja något jättedåligt.
Nej, men jag tänker vi kör någon identifieringsform. Eller, ja. Du tänker ISK. Ja. Ja. Måste det inte det de säkrast? I. Ja, men du kan ju bara köra en vanlig identifieringsform också. Men vi får titta lite på det. Men jag, tänker, men jag tänkte på Avanza. Avanza bokar då, de har rätt många så här låga avgifter. Ja. Mm. För det är typ det som är viktigt om man ska spara långsiktigt. Mm. Låga ränteavgifter. Och sen toppbolagen i USA, någonting är bra. I USA? Mm. Det kommer fan bli inbördeskrig där. Nej, jag tror inte företaget tillåter det. Skulle Söder bara hålla på så får de bara bomba resten. Nej, det där känns inte så bra. Typ, det hjälper om man säger lite oetiskt och sånt. Krig. Nej, ja. Saab. Lockheed, Saab. De franska. Mm. Yay, blodspengar. Vi är med i NATO nu med då, Tova. Så dina pengar går till blodspengar oavsett. Nej, jag betalar inte skatt. Jo, det gör jag. Ja, what the fuck? Det var ett skämt. Fan vad jag inte ville duscha idag. Jag har verkligen så här dratt ut på det. För egentligen så tänkte jag att jag skulle tvätta mitt hår. Oh, men det är så jävla tidskrävande. Så jobbigt. Jag måste vänta på att det ska torka och pissa skit. Därför har jag inte gjort det. Och nu är klockan jättemycket. Så nu fick det bara bli en snabb dusch. Om det är någon av er som också har problem med lite så här textur på huden. Jag får alltid sån här liksom bumps på mina armar som heter något på K. Men en produkt som jag har hittat som jag tycker funkar jättebra är den här body lotionen från Lidl. Ska jag klä på mig så inte stå och flasha mig själv. Men den här i alla fall, body lotion for dry and sensitive skin, urea. 10%. Den är exfolierande. Och jag tycker jag har fått bättre resultat med den. Jämfört med vad jag har fått när jag använt så här BHA-kräm eller toner eller rengöring. Jag tycker faktiskt den är jätteeffektiv. Jag är bara lite dålig på att använda den ibland. Ibland tar jag liksom min andra body lotion istället. Men så fort jag använder den så märker jag liksom skillnad efter liksom den användningen. Och alltså den har superbra pris. Men kolla in den om ni är på jakt efter något sånt. Och testa. Tyvärr är den inte parfymfri. Jag hade önskat att den var det. Och så jag vill ha någonting att snacksa på. Alltså jag hade dödat för popcorn. Det är så jävla tungt överallt. Jag har faktiskt köpt påskmust. Den här är jättegod. Freeways påskmust. Light. Smakar väldigt mycket. Skål. You want to sit? I just see you just standing there. We're so close. I've known her since we were 12. Since I was 12, you're good. We're so close. Do you want to see though? You don't have to like... Jag ska koppla in min nya laddare. Och alltså Zebbe kommer flip shit över detta. Fan, behöver man en sax för att öppna den? Jag fick elementet rakt upp i röven. Jag ska nämligen koppla in laddaren och... Alltså jag måste ha min mobil bredvid mig när jag sover. För när jag somnar så måste jag ha igång
antingen en film eller någon YouTube-video eller någonting. För annars kan jag inte somna. Så min mobil måste liksom ligga bredvid mig i sängen vid mitt huvud. Och så somnar jag så och sen så ligger min mobil där hela tiden. Men det här är en jättestor brandfara. Då får du väl börja brinna då. Känner jag mest. Men jag behöver det här. Så jag behöver ha den här. Här är min gamla sladd som egentligen inte är sönder. Så jag behöver inte göra mig av med den. Det är bara att uttaget till min telefon är sönder. Men jag ska ha den ledet här. Ska vi testa. Och så kommer jag ha min telefon leendes där. Och så kommer den ladda på den här samtidigt som jag kan titta. Och sen om Sebbe har klagomål på det så får han i så fall lägga den på golvet efter jag har somnat. Behöver göra en lös knut av detta. Jag har så många grejer när jag ska sova. Alltså så här. Nattmask på hela ansiktet. Min sovmössa. Jag måste ha öronproppar varenda natt. Nu har jag den här jävla skenan i munnen också. Och sen så måste jag smörja in mina fötter. Och oftast ha strumpor på mig. Och sen så måste jag smörja in mina händer. Det måste jag göra för annars får jag panik. Alltså ibland vaknar jag om nätterna. Och bara så här känner att jag är torr om händerna. Och så måste jag smörja in händerna även fast jag liksom är astrött. Ibland måste jag göra det med fötterna också. Om jag vaknar av att de känns torra, då måste jag smörja in dem också. Och sen ibland till mig så har jag så här vantar på mig för händerna när jag sover för att mina händer är torra. Det är så mycket grejer. Men det enda som jag känner så här att jag gärna hade sluppit, det är öronpropparna. För att de är... Alltså det är ganska obekvämt, ganska ofta att sova med öronproppar, men alltså jag vaknar så jävla lätt av vilket ljud som helst och sen Sebbe snarkar ju så satans jävla jättehögt alltid. Så om vi ska sova tillsammans så måste jag öronproppa. Och det kvittar. Han har testat massa olika grejer. Men det är ingenting som hjälper mot snarkningarna, så det är tyvärr... Det är tyvärr öronproppar som gäller. Ja just det, och sen så måste jag ju ta sömnmedicin också varenda kväll. Annars ska jag heller inte somna. Siri är så trött. Hon vill att jag ska släcka lampan. Är du redo att sova nu? Men jag ska bara borsta tänderna och sätta in den där jävla skenan. Och sen så ska jag sova. Så ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.